11:53 för enkla gör A där. Vi har 3, multiplicerar med 10 och upphöjt till negativ A. A, inte 9. Multiplicerar med 3. Multiplicerar med 10 och upphöjt till negativ A. Är det så? Ja. Så har vi 3. Multiplicerar med 3, det blir 9. Multiplicerar med 10 upphöjt till minus a plus minus a. Blev det. Så har vi 9 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 2a. Så är det. Vi ska kolla, kanske de nöjer sig med negativ. Det gick med negativ, men annars så skulle vi säga så här. 9 dividerat med 10 upphöjt till 2a. Det är också okej att svara. B. 3 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ A. Addera med 3 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ A. Så det här är, vi kan räkna den här hela som ett. Här är A, inte 9. Hela som är 1 och en till hela som är 1. Så har vi två stycken sådana, 2. Multiplicerar med 3, multiplicerar 10 upphöjt till negativ a. Så har vi 6, multiplicerar med 10 upphöjt till negativ a. Eller 6, 10, dividerar med 10 upphöjt till a. C. Vad säger C? 3 upphöjt till x, addera med 3 upphöjt till x, upphöjt till 2. De är lika, så det är två stycken sådana, så två stycken, 3 upphöjt till x, upphöjt till 2. Så har vi 2 upphöjt till 2, multiplicerar med 3 upphöjt till x, multiplicerar med 2. Så har vi 4, multiplicerar med 3 upphöjt till 2x. Och sedan, vi har också 4, multiplicerar med den här, kan vi säga 3 upphöjt till 2 upphöjt till x. Det är också okej att skriva så. Så har vi 4 upphöjt till, jag multiplicerar med 9 istället upphöjt till x. Kanske lite förvirrande. Jag har stannat där. Men det går att växla dessa två. 2x och sen, nej, x2 och sen 2x. Så blir det 9 istället.